vanlig kille som vill vara tolerant. Jag försöker att behandla alla människor jag träffar på ett reko sätt. Men så ibland är det dumt att ens försöka när man ej förstår varann. La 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 la. I vår trappa har det flyttat in en polack med fru och barn. Vi brukar mötas ner på gården. Där sitter han och röker pipa hela dagen. Han ler mot mig och så säger han någonting som är ett hopplöst att förstå. Han får inget jobb om han ska prata så. För det är bara Blaj. Men bara Blaj, bla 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 bla. Det är bara Blaj. Bara Blaj, bla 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 bla. Bara Blaj. Jag vill gärna resa ut och uppleva något nytt. Om man bara sitter hemma tar man inga risker och då blir man lätt bekväm. Men man blir stum, det är ofta som jag undrar. Hur kan någon vara så dum? Dum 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 dum. Förra hösten då var vi två på semester i Madrid. Första kvällen på hotellet gick vi ner till restaurangen för att äta något. Vi fick menyn, den var skriven på ett språk som var ett hopplöst att förstå. De får inget sålt om de ska skriva så. För det var bara Blaj. Bara Blaj, bla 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 bla. Det var bara Blaj. Ja, det var det. Bara Blaj, bla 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 bla. Det var bara Blaj. Bara Blaj, bla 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 bla. Det var bara Blaj. Bara Blaj, bla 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 bla. Det var bara Blaj. Tack så mycket. Jätteroligt att vara här.